En bil kommer mot mig. Skitnära mig nu. Kommer det. Kommer mot dig nu. Ja, jag ser honom. Det är två bilar här till här. This is madness. De sköt mot den andra bilen. De vet inte att jag är här än. Jag tror den andra bilen... Det sparkar nu. Ja, de springer. Ska vi engagea? Jag ser inte någon av de här två gängen. Ska jag engagea? Om du... Fuck, jag rör mig mot dig. Gör som du ser bäst, jag anpassar mig. Här är en bil. Out. Är de nära mig, Thomas? Nej. Vart är de? En död. Han är 240. Bakom stenarna, bak. Du ser två husen där. Eller ett hus. Ja, skjul. Nej, ja, skjul. Han är bakom stenarna bakom det huset. Bakom det huset? Bakom skjulet. Han vet vart jag är. Ser inte den stenen. Jag är bakom deras bil nu. Okay. Ny bil kommer. Öst. Jag tog eld. Ja, det är han. Det här är skit illa. Åh, oh, fuck, jag är nere. Jag kommer dö nu. Jag kan inte röra mig utan att... Kuk. Nu kommer en till bil. Jag kan inte röra mig. Två kids. Ja, okej. Ta mig mot dig. Alltså, det är typ Destruction Derby. Det är en bil som parkerade direkt öster om mig. Och där är... Det är en ny bil i skjulet nu. Skjulet. Vänta här. Kom hit. Så. Alltså de är precis 60. Ska jag hilla upp direkt? Ja, gör det. Jag har ingen med. Ja, okej. Så. Jag har med. Nej, jag har. Det är en i skjulet bakom oss också. Vid vita bilen gick han ut. Ja, kom han nyss eller? Ja, han kom precis. Han kan ha sett mig i mitt downstate. Jag blev av med min hjälm för övrigt. Okay. Jag tycker vi disengagerar och rör oss härifrån. Vi tar oss västerut. Ja, okej. Okay. Boop. Nice med kills för övrigt. Han i vita bilen rör sig nu. Vänta, ligg lågt. Han kommer hitåt. Ligg lågt. Ser honom. Han så silla typ. En knocked out. Shit. I bilen? Nej. Ja. Det var i bilen. Goddammit vad jag inte kan träffa. En träff. Alltså det är som att jag skjuter blanks. Goddammit. Hans polare är här. Han är bakom stenen. Silent Sniper är bakom också. Han sitter vid den där jävla. Såg du vart fan han tog vägen? Han är bakom stenen. 240. Han som levde då? Det är han som är där. Han är bakom stenen. 240? Ja. Det är han som blir snipad. En dog nu. Det var han som blev snipad. Okej, då har vi en sniper uppe i höjden. Han skjuter på mig. Ta honom, Erik. Jävlar. Jag ser honom inte. Okej, det är någon som skjuter på mig här. Jag vet inte vart den är. Det är nog överlevan. Ja. Ja, jag ser han som rör sig upp mot dig nu. Jag kommer att ha skott på honom. Han är knockad. Nice. Han lever dock. Bakom stenen, typ 330 från dig eller någonting. Okej, okay, jag låter den här kanalen snabbt. Sen drar jag mig upp. Ja. Det är lågt. Så norrut är... Lär det vara en snubbe. Han som sköt mot dig, hans kompis. Han kom norrifrån, så hans kompis lär ju vara där. Ja. Han dog av cirkeln till slut. Jag ser honom. Vart?
Han är norrut. Han sitter vid träd. Ett träff. Okej, jag såg. Han måste må så jävla dåligt. Jag taggade honom typ 2 gånger. Han är död. Nice. Energy drinks, painkillers, forex scope. Jag behöver ett forex. Ja, ta. Eller fråga om jag behöver den nu. Vägen, vägen Thomas. Thomas, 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 Thomas. Det där är en skit som finns här. That sucks for us. Ja. Yep. Men vi slåss uppåt, det är bra. Ja, det kan finnas nya tock. Den på mig, på mig, på mig. Dead. Nice, okej. Okay. Jag måste byta så jag auto på den här. Nu gjorde jag som du gjorde. Plupp, plupp, plupp. Gud, vad är han där? Jag ser den. Du ser stenen som är 200 från dig söderöver. Jag ser många stenar, jag vet inte exakt vilken du menar. Okay. En träff. Nice. Ja, oh, jag har folk. Knocked out, knocked out. Folk 285, 285. Taggad. De är... Ramme runt. Två döda. Nice, dude. Du acer den här rundan. Ja, jag har fler. Västerut. Västerut. Jag ser dem. Ja, jag blev köttad. De har ett maskingevär, tror jag. De chunkar mig nu. Ja. Ah, det här gör ont. Jag gick ner. Ja. Två. Ja, men det var bra match. Hur många fick du där? Jag fick 7. Ja, oh, jävlar. Nice. Jag fick en. Ah, oh, shit.